välkommen till helt ny Ubo testa. Idag ska vi testa att åka på husbilsresa. Och här står vi vid Vättern. Och nu tänker jag att vi åker vidare. Så nu kör vi. Ska vi testa det stora naturhistoriska museet i Stockholm. Det ska bli väldigt kul. Här har vi neandertalarna. De levde samtidigt som människan. Alltså det här var ju typ topp 10 det här museet. Alltså det var svincoolt. Nu ska jag raka mig. Här vi får fyr i Norsta Aura. Nu är vi vid ett gammalt kalkbrott. Thank you.
Nu är det dags för ett dopp här på Gotems strand. Vad hände, Hugo? Ja, det var lite kallt att bara säga så. Åh, fy vad äckligt. Nej, det var inte ens farligt förresten. Alltså den här husbilsemestern var ju verkligen jätterolig. Särskilt när man åker till Gotland. Det finns väldigt mycket fint att se här. Jag rekommenderar verkligen er att åka hit. Nu är det dags att åka hem. Ja, i alla fall tack för att ni har fått med på den här resan. Och tack för att ni kollade på videon. Tumma gärna upp om ni gillar videon. Tumma helst inte ner. Prenumerera gärna. Ses vi i en annan video. Hejdå.